engelska och vice versa. De videos som jag gör på engelska ska jag kanske sätta text på svenska på de viktigaste bitarna. Vi får se hur lång tid jag har på mig här på denna jord. Jag har fortfarande lite förkylning, så det kan låta lite täppt i näsan och så på den här inspelningen. Det har börjat att bli mörkt, men jag har lampor på. Så får jag göra så här hela hösten och sitta med lampa. Men det ser ju ut att fungera bra. Det blir väl kanske lite dumma skuggor ibland. Men hur började det då? Allt det här. Ja, cirkus. Nu svarar Gud mig direkt. Han sa att jag skulle säga cirkus. Kanske han menar liksom det här hjulet liksom. En cirkus. Det förknippar jag med ett hjul som går runt i karuseller och sånt. Också runt omkring för det mesta. Inte de cirkusarna som kör runt och bara visar konster. Men är det riktigt stort så är det ju karuseller med. Och sen där inne också. I tältet är det ju runt också. Det där Gud pratar om. För redan nu så tar jag upp något stort här. Att livet är så. Liksom, det har inte något början eller slut, vårat andliga liv. Våra kroppar dör, men anden går vidare runt. Det är därför som Gud säger att nu är han här igen. Tack Gud att du är med mig. Det är därför att både Jesus och Gud säger att jag är med dig från början till slutet. Men det är från början till slutet. Jag är alfa och omega. Början och slutet. Men det är ingen början och slut på det hela. Det är bara vi människor som tror att det är så. De människor som inte vet de här sakerna som jag vet. Som Gud har visat mig. Men jag säger det att de största religionerna har vissa sanningar i sig. Så det är ju som hinduer säger liksom. Att man gör... Nu säger Gud, är det varför? Säger han. Han är lite skojig så. Är det varför? Ja, till äran. Nu vill han att jag ska prata igen. Vad mycket han vill säga till svenska folket alltså. Han säger det att nu glömde jag det, Gud. Vad skulle du säga för något? Förlåt att jag babblade på. Jo, tack. Den äran till mig. Det är alltså symboliskt alltså. Ibland är det väldigt svårt att veta vad Gud säger. Men nu, jag hänger med på det här Gud. Ett ärevarv. Ära mig. Varv. Är det som han säger. Så att vi gör våra varv ända tills vi har förstått och fått den där upplysningen. Vi är upplysta
med sanningen. Gud är med här hela tiden. Han ändrar min video här. Det var inte det jag skulle börja med. Utan det var ju... Får jag fortsätta nu? Här är varv. Ja, det började... Jag var redan vald ifrån det andliga. Det är inte min kropp som Gud kände mig innan jag föddes. Utan det var ju min ande som han kände till. Och på vilken nivå jag var redan från början. Och det är helt annat än vad jag tänkte prata om. Men det gör inget. Låt anden flyga fri. Jag var redan vid 8 års ålder. Gud. Tack för att du är med här. Redan vid 8 års ålder. Han vill säga det. Det här är det som han vill säga nu. Gud. Och kära Gud. Att jag var väldigt nära mitt förra liv. När jag var 8 år. Än vad jag är idag. Men nu har jag lärt mig på vägen. Mera än i det förra livet. Men när jag var 8 år så jag såg framför mig en bild. Jag var 8 år och frågade ju folk ibland sådär vad man ville bli när man blev stor. Och då blev det ju för mina syskon var det ju såklart att de sa liksom jag vill bli doktor, sjuksköterska, sångerska, liksom sådana här världsliga saker. Men så var det inte för mig. Oj, nu kommer minnen tillbaka här. Men jag hoppas jag kan hålla fast vid minnena här nu innan efter det jag har sagt det här om 8 års ålder. Men jag såg framför mig en tjock bok. Och i den boken var det bara liksom berömda, inte stjärnor, så sångstjärnor eller något sånt, utan det var så här Nobelpristagare och liksom lärda gubbar. Det var mest gubbar i skägg och så som jag såg. Och jag visste att jag skulle vara i den boken. En dag. Det visste jag. Jag kände det här liksom. Att jag skulle bli känd över hela världen. För någonting. Jag visste inte vad det var. Men jag såg det framför mig, den där boken. Och att jag skulle vara i den boken. Alla skulle kunna läsa i den boken. Att jag var där. Men idag så kanske jag tänker så här att det kanske var livets bok som jag skulle vara med i. Att det var det jag såg framför mig. Eller både och. Vem vet än. Det är framtiden som får säga det. Jo, jag kommer ihåg nu vad Gud påminde mig om. Att jag hade ingen plats i samhället. Jag hade ingen plan för mitt liv. Jag visste inte vad jag ville bli. Jag hade en tanke som
Ja visst Gud. Ja, visst. Som blev så. Det blev ju faktiskt så. Men inte då när jag var 15 år och hade slutat skolan. Och så, jag var så blyg och rädd. Så jag hade min mamma med mig mycket. Och jag ville inte gå ut på kvällarna. Jag satt bara hemma och hade inga kompisar, ingenting. Så min mamma hon blev arg på mig för att jag satt inne för mycket. Så hon drog ut mig ibland på kvällen. Så vi gick ut på bio eller någonting tillsammans. Jag var rädd för att jag inte hade kompisar och satt inne. Medan min bror och syster som var äldre än mig hade sina kompisar som var jämt ute och hade hållit igång. Jag bara satt inne på mitt rum. Men det första arbetet, han frågade mig på arbetsförmedlingen, vad vill du bli för någonting? Och då sa jag att jag vill bli tecknare. Inom mode, för det var det då på den tiden. Det fanns ju inga datorer. Och sen tog de och sände mig till en test uppe i Stockholm. Jag bodde i Eskilstuna vid den tiden. Och så åkte vi upp där och jag fick testas. Och då visade sig att jag var väldigt teknisk av mig. Mycket mer teknisk än flickor i min egen ålder. Jag till och med pojkarna också. De fick jämföra med mycket äldre pojkar. Det liksom gick inte att jämföra med flickor utan det var pojkar tekniskt. Så redan där var det ju meningen att jag skulle hålla på med datorer. Så det är det Gud ville påminna mig om att säga. Att det startade så väldigt tidigt det där. Men min mamma hon tyckte, nej, de sa på arbetsförmedlingen, nej det finns ingen framtid i att hålla på och göra modeteckningar, skapa kläder och sånt där. Så min mamma satte mig på en skola för att lära mig laga mat och sköta ett hem och sånt där. I Strängnäs. Hette Benninge lanthushållsskola. Skulle jag vara en gammal skola. Min mamma var 42 år när hon fick mig. Så hon tänkte väl på sin ungdom. När hon slutade skolan så höll hon ju på med att vara hembiträde hos folk och gjorde sånt med mat och sånt. Och sen att fina flickor skulle gå i skola och lära sig hur man dukade och hur man tog hand om folk och sådär. Bla bla bla. Och så det gjorde jag. Och jag fick ju inga kompisar. Jag var ju ensam på skolan där också. Jag var alltid ensam. Jag var ensam idag också. Det är precis som det är meningen med mitt liv att vara ensam. Och så hände när jag var 16 år. Som var riktig spelevinker. Och drog ut mig på äventyr. Så jag såg efter barn. Jag var barnflicka. Och en dag så var en av barnen sjuk.
Så jag fick ta, min kompis hon såg efter de andra barnen, men jag tog med mig en liten flicka, hon var 3 år, till doktorn. Hon hade mycket med astma att göra. Och en svag flicka, väldigt svag. Och jag kom in på barnavdelningen på Eskilstunas lasarett. Och då fick jag höra från ett rum en flicka som satt och sa: hej, hej då, hej, hej då, hej, hej då, hej, hej då. Och sjuksköterskan som kom och tog flickan, som skulle ta med sig flickan till doktorn, in till doktorn. Hon sa till mig att blir det inte om det där att hon håller på så säger så där till oss här i sitt rum, för hon kan inte gå. Hon sitter och säger så hela dagarna, men det är inget farligt för hon kan inte gå. Hon kan inte komma ut ur rummet, sa sjuksköterskan till mig. Och sen sa hon att jag skulle vänta då i väntrum. Och det var precis intill där den där flickan som sades hej då var. Och jag satt där och väntade en stund, så fick jag höra en röst som sa till mig att kom in till mig, kom in till mitt rum. Och jag gick in till den där flickan, för det var som det med Gud att han öppnade det var bara en öppen dörr. Det fanns inga andra öppna dörrar, så det fanns ju bara den att gå till. Och där satt ju den flickan, och hon var i samma ålder ungefär som mig, 15-16 år. Och hon måste visa lite. Hon satt på min höger sida. Och hon hade slängt över benen över sängkanten. Och sen satt vi på sängkanten, hon och jag. Och hon sa till mig att jag har varit med om en olycka. Men jag måste säga att jag vet inte om hennes mun rörde sig. Eller om det var något telepatiskt där. Eller om det var någon ängel som pratade i rummet. Men hon sa det att, vem det nu var, att jag har varit med om en bilolycka. Och mina föräldrar dog. Och nu är jag ensam kvar. Jag har ingen, sa hon till mig, så var så ledsen. Och så sa hon till mig att kan du känna uppe på huvudet på mig. Så tog jag ju på högersidan. På hennes högersida där av hjärnan. Fast det här ser inte ut som höger. Men så när jag kände efter så var det som ett stort hål här. Och det var bara som marshmallows. Så, som bomull. Eller gelé mera aktigt. Så jag klappade ju på hjärnan på henne. Och och sen precis när jag hade gjort det så hörde jag i korridoren att det började bli lite liv där. Och så jag gick ut från rummet och så gick jag och mötte sjuksköterskan i korridoren. Och då fick jag se hur sjuksköterskan bara slängde ifrån sig alla papper hon hade i handen. Och hon sa det, ett mirakel, det kan inte hända. Det är ett mirakel. Hon höll på och skrek så högt så det kom ut sjuksköterskor och doktorer.
och liksom springande och undrade vad det stod på. Så, och de såg också jätteförskräckta ut och chockade. Liksom. Så jag måste vända mig om. Och när jag vände mig om så fick jag se den där flickan komma gående ut från rummet. Sakta. Men hon gick och log jättemycket. Och läkarna och sjuksköterskorna, de bara stod där och pratade med henne om mirakler som hade hänt. Och jag tog den lilla flickan och så gick jag ut från avdelningen och gick till min arbetsplats. Så det var min första helande. Och så det har varit en utveckling på helandet. Där första gången var det Gud som sa till mig, eller änglarna, att jag skulle gå in till den flickan. Så jag blev beordrad liksom att gå in. Och sen andra gången som jag medvetet, jag vet idag att jag har helat flera gånger, fast jag har inte tänkt på det. Jag bara liksom kommer ihåg att folk har sagt så här, att då var hur kunde det hända liksom, och hur kunde mirakel. Jag jobbade med handikappade, fler handikappade, men inte i hjärnan, utan de var okej i hjärnan, utan bara i rörelseapparaterna. Så, och jag var 35 år då, och de kom, och de som jag arbetade med, de helade. Fast jag tänkte inte på det. Jag tänkte inte på att jag hade helat folk när jag var 16 år. Och jag, som en blind man som jag brukade gå in till och prata med i hans lägenhet. Helt plötsligt så började han cykla. Och jag sa det efteråt, efter jag hade slutat där. Jag var bara där över en sommar. Så hur kan det vara möjligt att han kan vara ute och cykla? Han är ju helt totalt blind. Han hade ju inte ledsyn ens en gång. Jag var ju totalt svart för honom. Och jag började bli hungrig. Min mage talar. Min buk talar. Och sen en kvinna som bara satt i rullstol och kunde bara röra ena arm. Och man kunde skriva vad hon ville och så. Ja, jag var ute med henne en hel dag och var på och gjorde saker med henne, och på natten så blev hon jättedålig och hade jätteont i hela kroppen, och personalen frågade mig ilsket nästa dag: vad gjorde du med henne när du var ute med? Vi var själva ute, jag körde hennes rullstol och så. Och vi var ju som kompisar, för hon var ju 35 år som jag. Så vi var kompisar. Så vad gjorde du med henne? Hon blev jätteilskna. Och det var flera saker sånt där som hände. Och den kvinnan, hon började att prata efter den dagen. Det var ju att hon hade så ont i kroppen, för Gud helade ju henne, både hjärnan och kroppen. Så hon började att kunna använda sin andra arm också. Men jag kom inte ihåg sådana där saker, utan det dröjde ju ända tills jag kom till USA år 2001 som jag
Men då var det ingen som sa till mig, utan det var en kvinna som satt med fötterna i vattenbad. Och jag hade sett att hon hade gått dåligt. Och hon hade Parkinsons sjukdom. Så de hade opererat hennes huvud. Och efter det kunde hon inte prata och hon gick dåligt. Så hon visade mig på fötterna. Och jag vet inte om kanske någon sa till henne att hon skulle säga till mig om fötterna. Så jag böjde mig ner och så tog jag upp hennes ena fot, och då märkte jag att det var liksom böjt hennes tår under. Jag vill inte göra djävulstecknet. Det är lätt att göra när jag ska visa. Men det är alltså 2 stycken så under foten. Så jag tog så här och så sa jag till henne att du får hålla på och torka väldigt mycket och lägga bomull under tårna som var under foten då. Så att det inte blir svamp, sa jag till henne på engelska då. Och så plötsligt bara åkte de där tårna som var förlamade. De bara åkte ut på min arm, på min hand så här. Och var helt mjuka. Och sen när hennes son kom hem så frågade jag honom hur länge har hon haft den här med tårna under foten. Ursäkta. Han sa, ja, ända sedan de opererade hjärnan på henne i 5 år har hon haft tårna under foten och inte kunnat prata heller. Och sen, ja, så att det var bevisligen att det hade hänt något. Och sen kunde hon ju gå. Och gick med raska steg. Sen, jaha, vi kommer aldrig till det här hur det börjar. Jag har lite bilder. Har de väl såklart satt sig i. Men här tror jag det här, ja. Här är jag. Här är jag. I Texas. Jag var gift i Texas 98, 99. Här är min man. Han sitter i rullstol. Han drack jättemycket. Festade jämt och ständigt. Här har vi en vikingparty med hans bästa kompis. Så vi dricker. Jag liksom låtsas att det var mjöd vi var drick. Och jag drack ju också på den tiden. Och så var jag också, jag vet inte, jag drog här. Jag var med i Texas på Doves and Hogs. Det är 99 står det. Och jag hette Frost som gift. Så det är en som för motorcykelträff. Och det är rock'n'roll och åkte motorcykel nakna och det var sex och allt möjligt. Det hårdaste det var Bandidos var där. Och de hade sina egna poliser. Den vanliga polisen vågade inte gå in där. Och jag var med. Jag till och med flörtade med en Bandidos ledare. Och kysste honom. Jag var inte rädd för dem. Och här är min dotter 15 år.
Det var då saker och ting hände i våra liv. Både hennes och mitt. Jag tycker det är dåligt. Se. Kom inget. Där. Ja, så. Min man han gjorde bort sig i Texas. Han var ju född i Texas. Och han var ju kung. Han satt ju i rullstol. Han hade en skada. Han hade bara ett ben. Och de hade tagit muskler i armarna för att försöka fixa till benen på honom. Och han hade ju legat hela livet på lasarett. Så han var väldigt bortskämd när det gällde att bli uppassad. Jag gick upp 3:00 på nätterna och lagade mat till honom bland annat. Fastän han visste att jag skulle upp och jobba 7:00. Så var jag tvungen att upp och steka ägg och rosta bröd och fixa till för honom. Jag har alltid liksom stått under mannen. Varit slav under man hela tiden. Jag har liksom inte vetat vem jag har varit. Jag har inte haft något eget privatliv. Jag var allas ägodel. Och kanske är jag lite nu också. Det kanske aldrig går ur. Men så att han höll ju på och vänstrade med andra kvinnor och var full och det var ett hopplöst äktenskap. Men jag var ju så dum så i Texas när han var och hade sex med chefens fru så de tycker ju synd om det. Killar kan berätta för er hur det är att ha gipsat ben. Alla kvinnor ska vara på dem. Så det är det populäraste man kan vara, det när man måste ha hjälp. Och kommer lilla mamma fram, den hjälpande kvinnan. Ja, med allting, med sex också. Så han blev av med jobbet. Och jag var webbdesignare i Texas. Men han hjälpte mig inte någonting att sälja webbdesign. Utan vi var tvungna att åka till Sverige för att inte hamna på gatan. För då på den tiden i alla fall, 99, då så satte man ju inte någon man i rullstol ute på gatan. Jag vet inte om det är idag, det vet jag inte. Ska vi se. Jo, så jag ångrar mig väldigt mycket. Vi bodde i Landskrona då 1999 och år 2000. Jag hade jättekämpigt med hans festande och han jobbar ju inte utan jag satt ju mest på baren bara och festade upp våra pengar. Och sen hade han ju en dotter i Texas som kom den sommaren då år 2000 kom hon hit och hon är och han förståndshandikappad så hon sprang ju vilt runt omkring och liksom min man kunde ju inte ta med henne på baren så det var ju jag som fick ta hand om henne fast jag jobbade och hade andra saker att ta hand om. Mycket andra saker.
Jag blev totalt utbränd. Jag tänkte ta mitt liv den sommaren. Jag orkar inte mera. Jag hjälpte till på SFI. Därför att min man var på SFI ibland. Så tog han med sig folk hem. Och jag skulle hjälpa dem i det svenska samhället. Eftersom jag kunde engelska och svenska. Och sen var jag ordförande i Hyresgästföreningen också. Och sen hade jag egna sjuka barn som jag måste gå med till lasarettet. Och sen en man som inte kunde, som var ett litet barn i sig själv. Nu ska jag inte prata allt för mycket om honom, för han dog för 3-4 månader sedan. Jag förmodar att det är HIV. Därför att han hade, heter den andra, han hade AIDS när vi gifte oss. Och det hade han inte berättat för mig. Så när han fick hjälp av den svenska sjukvården med att rekonstruera ett nytt ben. Han låg inne på sjukhuset, så då sa doktor till mig att vi måste vidta speciella försiktighetsåtgärder eftersom han har AIDS, sa de till mig. Och jag hade ju ingen aning om att han hade det. Så det var ju liksom själva spiken i kistan för mig. Inte bara för att jag var utbränd, utan jag blev ju extra utbränd genom att jag kanske själv hade AIDS. Och jag hade kanske gett min dotter AIDS. Och liksom smittat folk. Så på den tiden var det en dödsdom att få AIDS och HIV. Så det var jätteotäckt. Men idag jag testade mig 2004 när jag kom tillbaka från USA. Och såklart, tack kära Gud. Gud, han har ju räddat mig hela tiden från att bli smittad av någon sjukdom. Eller bli dödad också. Så jag var på väg att ta mitt eget liv. Men så en natt så vaknade jag att det var en stor bild i rummet. Och det var den här bilden. Så här jag har försökt att rita den och måla den så som jag såg den. Det gör jag på varenda bild. Att försöka visa mina ögon. Hur mina ögon såg. Så han sitter ju här och skriver i en bok. Och det är ju livets bok. Han skriver in alla folk. Och det har ju... De utsåg mig till att vara en människa som testade andra människor och kyrkor hur de gör om en människa kommer hem till dem eller in till dem och ber om hjälp. Vad de gör då. Så det var och det är min uppgift för Gud och för Jesus Kristus. Det här är Jesus Kristus. Fadern, det kan vi inte se. Men han ser ju klart och tydligt eftersom jag har målat av honom här. Och sen ska vi se. Nej. Inte det. Det vill inte vara med mig. Jag sitter och pratar nu.
Så jag ska se. Ja. Det är ju sånt här som händer. Varför man inte ska kunna hålla på och berätta. Så här har jag bilden. Nu ska jag öppna den åter. Här. Så här så alltså det här är ju bara ett rum som jag har tagit från en foto. Men ungefär så här såg det ut. Den kvällen när Gud pratade med mig. Det var ju bara minuter kvar tills jag skulle ta och gå och dränka mig. När Gud kom. Min man, han var i Texas. Och därför att han tog ju hem sin dotter till Texas. Och min dotter och jag var ensamma. Och när han var borta så det var som en vind som var i lägenheten. Det var så smekt, det var bara kinder och det var ljus. Vi hade ljus på bordet. Ni ser ljuset på bordet. Och de lyste. Och när de släcktes ner så blev de jättekonstiga, precis som högst, lägre. Så liksom, de var inte jämna när de blev uppbrända. Och det var mycket så här. Min dotter berättade en morgon att hon hade varit utanför jorden. Sett jorden på avstånd och i horisonten så brann det. Det var år 2000. I augusti 2000. Och så vi bestämde oss för, eftersom det var så konstigt, att vi trodde ju att det var spöken. Så vi hade ju ingen bibel. Vi gick ju aldrig i kyrkan eller någonting. Så vi var ju helt det här vanliga. Att man tror att det spökar. Det är det vanligaste. Så att min dotter gick vekar i. Och så min dotter satt här. Jag ville inte ta med henne i den här berättelsen. Hon får komma själv och berätta. Och jag satt på soffan här. Och vi väntade att något skulle ske. Vi var ju så rädda så att vi hade ju alla lysen, elektriska lysen tänt. Och så nej, tänkte jag, nu reser jag mig på. För det hände ingenting. Jag vet inte. Men det var ju ingen indian. Utan det var ju jag när jag var barn. När jag var 8 år. Då brukar jag ha flätor i mitt långa svarta hår. Och så jag började sjunga en sång som jag inte har sjungit en enda gång. Utan det bara kom in i skallen på mig. Och det var det här, en gammal sång som min pappa brukar sjunga. Så sa jag till min dotter, min pappa brukar sjunga den här: jag vill ha en liten tös med långa flätor. Och då plötsligt kommer min pappa. Jag såg inte honom. Utan jag hörde bara honom i luften. Och han sa till mig så här: kan du förlåta mig?
kan du förlåta mig att jag var aldrig där för dig? Jag var alltid satt på krogen. Han var alkoholist och jag såg honom aldrig nykter en enda dag i hans liv. Han dog när jag var 17 år. Och han var 62 då. Och det var så jättemycket kärlek i rummet. Så jag bara kunde säga att jag förlät honom. Och sen kom det flera stycken. Och som andar. För jag såg dem aldrig. Men jag hörde deras röster och de frågade mig allihopa om jag kunde förlåta dem. Så jag vet ju att Jesus Kristus, för han såg jag ju sen strax efter där att han stod där i hörnet. Det var ju han som hade tagit med sig både sin pappa och sen hade han tagit med sig några andar här som hade varit stygga emot mig. Och jag förstår ju vad Jesus Kristus sa till dem. Om jag ska skriva in er i livets bok så måste den som ni har varit, nu kommer Jesus, oj, nu kommer Gud igen. Så jag förmodar att Jesus Kristus sa så här att om hon kan förlåta er som ni har varit elakar mot, då kommer vi också att pappa och jag, kommer vi också att förlåta er. Och ni får komma in i livets bok. Och det var ju så mycket kärlek i luften så jag måste ju förlåta allihopa. Vad än de hade gjort. Och idag vet jag ju det att min dotter som var 15 år då och Jesus Kristus, de hörde samman de här två. För min dotter, hon blev jag hörde hans röst här någonstans. Han respekterar Jehovas och att det finns en Gud. Jag kan inte tro på bara vad ni säger, utan jag måste se och höra det själv från Gud. Och det gjorde han ju, för han kom ju ner här till mig. Jerusalem såg ut 1978. Jag var ju ute i det vilda. Men vi flög här. Och det fanns inte ett moln på himlen. Nu är det ju så att de här färgerna stämmer inte. Därför att de himmelska färgerna är inte samma som färgerna på vår jord. Men det är ungefär, jag försökte få fram färgerna. Men så det fanns ingen sol här. Det var bara ljust, bara. Och ingen väg fanns det. Men det fanns en liten port där i muren. Och så var det en röd rosabuske som klängde runt där. Jag tror att det var en hibiskus. Det var en röd hibiskus. Det var svårt att se eftersom jag var på det här hållet. Och där var det ju som en kupol, precis som i Jerusalem. Och från den kupolen lyste det och gjorde att det blev ljust. Så var det gula blommor på ena sidan och en mörk skog där. Jag tror att det är början på helvetet här, den mörka skogen. Och här kan alla få vara som följer Jesus. Men här inne, det är ju gjort för oss som har gått igenom alltihopa. Och här är ju
ja, du får gå vidare ett varv till liksom, i livet. Men här inne då är det fullbordat. Då är vi här. Och det är övre rummet här. Det här riktiga övre rummet är här. Där Gud sitter på sin tron och pratar med oss. Och jag har en annan bild. Nu vet jag inte vad som kommer upp. Så. Den här. Här är en bit av den där Gud sitter. Han har visat mig. Det kanske är 3 år sedan, 2 eller 3 år sedan. Han visar mig där. Trappa upp här. Så liksom en grotta och så i där. Så det är som mjölkat glas. Mjölkglas. Nej. Mjölkaktigt glas. Men här är det klart glas. Och så var det någonting som lyste här. Som av guld. Jag vet inte vad det kan vara. Men det får jag väl veta en dag. Så det var inte bara så här. Utan jag gick i en grotta. Och på sidorna fanns det 7 bord. Och på de 7 borden så var det som pergamentsrullar. Och jag fick läsa dem. Och det var som en test att jag skulle veta vad som stod på pergamentsrullarna. I pergamentsrullarna. Och det var ju som nästan som egyptiska bokstäver och lite så. Så det var väldigt svårt. Men jag löste 5 stycken av dem. Och de 2 sista kunde jag inte. Men de öppnade sig för mig ändå och jag fick gå vidare. Och då så öppnade sig bergsväggen. Den här grottans vägg öppnade sig. Och så var det trapp upp och där var tronrummet. Men jag kom inte in där. Jag fick bara se det så här. Jag har, som jag sa på den förra bilden, jag har ju bara ritat och målat det som jag, exakt så som jag såg det. Och sen var jag tillbaka i min säng och inte. Och sen har Gud visat mig det här också. Att jag stod plötsligt ute på en bakgård. En trädgård. Med massor med röda bär. Och en korg hade jag på sidan. Så jag började att ta ett äpple. Men då sa han som var precis bakom mig här. Han sa till mig att allt det här är ditt. Du får ta så mycket frukt du vill. För det är din trädgård, sa han till mig. Och det är ju kunskapens frukter här. Det som var i paradiset. Som de förstörde, Adam och Eva. Men nu fick jag det. Nu fick jag ta kunskapen och jag har tagit kunskap och kan mycket mera sedan den dagen. Jag fick mycket mera. Här sitter jag i USA. Där var en arbetsplats jag jobbade på lagret här inne. Men sen har jag också
Sen var jag och städade överallt. Jag var städledare till och med. Här i den här stora vad heter det? Mall. Stora sådana shoppingcentra. Med alla möjliga butiker. Kanske var 4-5 våningar här på den här. Och Gud tog mig ut ifrån min familj och ut från mitt land och tog mig till USA, där jag började gå i 18 december 2000. Jag visste inte att det var på min bröllopsdag jag kom till USA. Men det är också kanske en symbolisk sätt för Gud att säga till mig att nu är du gift med mig och inte med honom, utan det är bröllopsdag med Gud istället. Så jag kom den 18 december och var i USA till maj 2004. Jag fick gå, nu pratar Gud igen. Jag fick gå 3,5 år och lära mig. Först i USA, nästan hela tiden fick jag lära mig utav Jesus Kristus. Pratade med mig hela tiden och visade mig. Och berättade då liksom att han satt ju inte i kyrkorna, utan han var mest bland de utstötta utanför portarna, stadsportarna. Och där satt han i grottorna och predikade. Så här, precis så. Det säger jag nu. För det har inte jag tänkt på. Att det var ju en grotta som jag berättade om. Och Jesus, han berättade ju att han satt i en grotta och tog och predikade för folk som inte fick komma, som inte var accepterade i städerna. Han var väldigt sällan i tempel. Jag förstår ju honom, för folk, de lärda, och jag ska berätta senare om de här i Afrika, i Kenya där och i Israel, vad som hänt där. Och så lite, jag var i Portugal i december förra året. Och sen här jag är ju webbdesignare, men jag har inte gjort på kanske ett år webbdesign, därför att de har ändrat verktygen för mig. Så det är inte samma design på webbsidorna nu som förut. Så jag måste lära om mig. Men här kan ni se. Den här är svenska som jag håller på att börja med och jobba med. Och sen här har ni min blogg. Nu.1, alltså en etta, liv.nu. Alltså ett liv nu. Och här är den som jag har jobbat mycket mera, därför den är min första sen jag kom tillbaka till Sverige 2004. Så här är min första domän. Jag har 6 domäner. Och här finns det jättemycket på min blogg här. Men en del saker kan vara fel, därför att jag har hela tiden blivit utbildad. Steg för steg har jag lärt mig vem Gud är och vad jag ska göra och allting sånt. Det är inte något som har kommit på en gång, utan
Det har kommit successivt hela tiden. Steg för steg, små babysteg. Fast på senare tid har det blivit vuxna steg nu. Precis som Gud har jättebråttom till att lära mig alltihopa. Och det är såklart. Det är såklart. Jag är 63 år. Så det är ju kanske en viss tid kvar. Man vet ju aldrig. Ingen vet ju. Men jag vet ju att det är ju lite ålderstigen i kroppen. Även om själen och anden är ung. Men så man vet inte varför han har bråttom. Om det är jag som blir gammal eller att han kommer att komma snart. Jag vet inte när han kommer. Tror inte det. Jag vet ingenting. Jag är precis som alla andra. Jag vet inte en sekund framför mig vad framtiden bär med sig. Det är bara det att jag hör Gud prata om framtiden. Då kan jag säga hur det blir i framtiden. Men det gäller också att tolka rätt. Och det är väldigt svårt. Ibland. Ibland är det jättelätt och ibland är det supersvårt. Och då får jag vänta på att få det mera klart för mig. Och det brukar Jesus Kristus brukar komma ibland och förklara mycket bättre. För när Gud pratar så pratar han med bara korta ord. Bara en kort mening. Han liksom pratar inte om allt vad han har sagt liksom i enklare ord och förklara. Utan det är Jesus som kommer och förklarar för mig vad hans pappa har sagt. Så jag vet ju när Gud pratar och när Jesus pratar. För Jesus har många ord. Han är ju som en bror som pratar på. Och vi har skojat tillsammans ibland. Så han är jätterolig. Jesus Kristus namn kopplar av. Och nu tredje har jag ju fått den heliga anden som berättar sanningen utan att jag är rädd för att säga sanningen. Jag tänker inte efter så här, vad ska folk säga? Jag har ju inga kompisar, så spelar ju ingen roll. Och jag har ju ingen kyrka, så spelar ju ingen roll. Liksom en kyrkbildning eller kyrkfolk. Jag är ju kyrka i mig själv. Och jag är ju präst. Men jag har ju ingen kyrka där jag står och predikar i. Utan jag är fri. Det var ju meningen så från början. Att jag skulle vara fri från allting. Det var ju därför Gud tog bort mig ifrån min familj. Tog bort ifrån mitt land också. När jag var känslig och när jag skulle vara på utbildning. Under Jesus Kristus då. I USA. Och så kom jag hem. Och då först var jag väldigt sjuk i kroppen. Och även här också. Innan jag blev frisk. Och nu är jag helt frisk från allt. Mindre och mindre medicin har jag tagit nu. Så jag har, det enda som jag har i medicinväg är att jag har högt blodtryck. Men det har jag haft sedan födseln. Jag har sån kropp. Och sen har jag för bukspottkörteln. För den har krympt genom att jag har varit så rädd.
när jag var till USA. Jag har ju bott med demoner och jävlar och allt, satanister och allt möjligt elakt. Jag har ju haft kniv på strupen, jag har haft pistol och jag har blivit kidnappad och allt möjligt sånt. Så att så min bukspottkörtel krympte av rädsla. Och så fick jag psoriasis. Men det har jag inget. Jag hade jättemycket salver och sånt. Men jag har ingenting. Jag har ingen psoriasis längre. Utan alltså jag har medicin. Jag har var 3:e månad spruta emot psoriasis. 35 000 kronor kostade. Men Gud gav mig den. Jag fick läkas. Och blodtrycksmedicin tar jag. Och sen tar jag för bukspottkörteln med sådana här enzymer för att smälta mat. Och jag har gått ner i vikt tack vare de tabletterna. Och sen genom att min bukspottkörtel är trasig så har jag diabetes, så jag måste ta tabletter, inte spruta, utan jag tar tabletter 3 gånger om dagen. Så blodtryck, enzymer och tabletter för diabetes. That's it. Det är inte mycket. Så jag var 63 år. Jag hade jättemycket förut. När jag var så sjukast och satt i rullstol. Jag satt i rullstol 2009-2010 någonstans där och hade hemhjälp varannan dag och städhjälp. Jag kunde inte gå ut och gå om jag inte hade jättemycket smärtlindrande i kroppen. Och nu har jag ingenting. Jag har inga smärtlindringsgrejer. Så mer än om jag får huvudvärk någon gång ibland så tar jag. Så allting är så bra. Och jag tackar dig Gud. Tackar dig för det liv jag har idag. Som är så fruktansvärt underbar. Du är en Gud. Du är en Gud som man alltid kan lita på. Alltid. Så säger Gud så här. Att du kan alltid lita på Gud. Så länge du... jag vet inte vad jag ska säga Gud. Så det inte låter fel. Människor har så svårt att förstå. Han säger så här att om du är att lita på, så är jag också att lita på. Varför säger du så, Gud? Han säger att det är ju det här med kontakt, en personlig kontakt. Alltså vill du inte lyssna på mig, säger Gud. Vill du inte lyssna på mig, så tar jag ett steg bakåt och då lyssnar jag inte på dig heller. Så det är ett givande och tagande mycket mellan Gud och dig. Det är ju, alltså, missuppfatta mig inte nu när jag säger det, att du måste förtjäna Gud.
Alltså det som han säger, det är ju att du måste dra Gud till dig på det sätt du lever. Så Gud kan, han är med alla människor, men mer eller mindre. Han är ju närmast de som har honom i sitt hjärta. Mer än vildingen som springer där ute och super och knarkar och har sex och utanför äktenskap och allting sånt. Men han är ju med dem också såklart. Men du är det där äpplet i hans ögon. Och så underbart det är. Så underbart att veta att man är äpplet i Guds ögon. Vi måste ta och dra Gud till oss. Dra Gud till oss. Och kära Gud. Vad vill du säga till människor? Ja, nu sa han det. Jag ska säga det. Det här är från Gud. Han sa, jag älskar dig. Sa Gud. Inte till mig. Han visar mig som ett hjärta som ligger på marken liksom. På plant. Underlag. Och sen liksom är det en port där i den där lilla spetsen där nere. Och där är en liten öppning. Och där gick han in med ordet, jag älskar dig. Alltså det betyder alla. Alla har hans hjärta. Och alla som, precis som man gör det där hjärtat och som en öppning där. Alla som har honom i sitt hjärta, där är han också inne i ditt hjärta och gör saker. Det är det han menar. Du är i han och han är i dig. Det är ett samarbete där mellan er som är så ljuvlig. Och du ska inte bara... Nu säger han någonting mer. Du ska inte nöja dig bara med det, säger han. Utan du måste gå vidare hela tiden. Han vill inte ha någon som bara sitter still och säger, jaha, nu har jag fått det. Så det är bra. Jag fixar allting annat. Nej. Oj, det är så varmt här nu. Det är så mycket ljus. Jag säger att du... Oj. Han säger det att även om du går där i mörkret, så har han just nu när du tittar och lyssnar på det här, just nu så har han, det är som en slags vit väg med lite så här kullerstenar, och sen är det så här fyrkantiga murar längs med den vägen. Tjocka, inte så höga, utan upp under armhålan kanske ungefär. Och
Och utanför där är det total mörker. Men han har en väg för dig där. Han säger till dig nu: idag är du fri. Idag är du fri. Jag har byggt den här speciella vägen just för dig. Tack, kära Gud. Tack för att vi fick höra de orden. Tack. Tack för att jag får vara den röst för dig till folk som verkligen vill lära känna dig och vill fortsätta att utvecklas under dina händer. Tack, Gud. Tack för att ni tittade på min video. Och så Guds välsignelse på dig. För er alla. Jag älskar er och Gud älskar er också.